Vi har ju startat upp en ny rekryteringsgrupp och vi är 12 stycken. Och vi åker ut nu på mässor och event och ja, gör reklam för oss och pratar om vår kvalitet som vi har på Praktiker Känns Nära. Idag så har det varit jättetrevligt här på Jobbtorget att få träffa mycket studenter som är glada och har mycket energi och är nyfikna på vad som ska komma i arbetslivet och mycket bra frågor och funderingar och så. Så det har varit jättegivande. Skulle du kunna tänka dig och jobba i praktikertjänst i framtiden? Absolut. ICU är jag intresserad av. Ja. Det får vi väl se. Det beror på. Det är så många aspekter som spelar roll. Dels att jag ska ha ett jobb efter examen som känns roligt och utvecklande. Där jag får möjlighet att växa, men där är också den ersättning och den arbetsmiljön som jag erbjuds känns bra. Så att kan praktikertjänst erbjuda mig det, så är det absolut inte omöjligt. Vi har nog 20-25 stycken som har skrivit upp sig och som vill bli kontaktade av oss igen. Så det, ja, vi har lite jobb nu när vi kommer hem igen. Men det är jättekul.